Vad är du och tittar på, Jenny? Julfönstret. Ja. Titta på. Månen, men den försvann. Nu gick den i moln bara för det. Har du något annat att tillägga? Jag vet inte, den var lasig. Den gick på lasig. Månen. Ett mjukt molntäcke. Åh, mjukt den. Den var så vacker. Gick det? Den är borta nu, men den kommer inte tillbaka sen tror jag. Har du varit och tittat på för någonting? Fint fönstret. Var det fint? Ja. Ja. Det var jättefint. Fan, det var lite...